Vart är alla? Vi sa start 9 och det är inte en käft här. Inte ens en björnjäkel kunde komma hit och vi ändå är i Sveg. De har en rullskidbana men de har ändå inga åkare. Vad är det här? Ja, vad är det som händer, Brynte? Ja, man har åkt rullskidor hela vägen från Rossön och till Sveg och man trodde i alla fall att det skulle ansluta någon liten unge. Men... ja, hur gör vi nu? Får åka själv eller? Ja, det blir tåka själv idag igen. Vägarna ser ut i Dalarna. Vad fina vägar. Jättefint. Time has ended. Det är bra, Robin!